Betyg ges i den svenska grundskolan i årskurs 6, 7, 8, 9. I Sverige har vi 6 steg. Betygssteg kallas de. Det första godkända betyget nedifrån sett är ett E. Nästa steg uppåt är ett D. Och sen kommer ett C som följs av B som avslutas med ett A. Ett A som definieras som det högsta betyget man kan få. F, det lägsta betyget. Men då måste man också komma ihåg att vi har ett steg till men som inte riktigt kallas för betyg, och det är ett streck. Skillnaden mellan ett streck och ett F låter Skolverket, läraren, avgöra skillnaden på. Skillnaden är ganska diffus, men i praktiken brukar det betyda att skillnaden ligger att den som får ett streck uteblivit från undervisning i den utsträckning att inget omdöme, inget betyg kan ges. Ett F brukar tolkas som eleven har varit på plats i den utsträckning att ett omdöme, ett betyg ska kunna ges. Men eleven har inte kunnat visa de kunskaper som krävs för ett godkänt betyg, eller då ett betyg mellan E och A. Den som inte är på plats ges ett streck som inte räknas som betyg. Ett F ges ofta till den eleven som är där, men som inget eller lite gör på lektionerna. Det finns också elever som får ett F som mycket gör på lektionerna, försöker men ändå inte når fram. Det finns ofta en markering från skolledare om att F vill vi inte se helst på vår skola. Att rektorn är ansvarig för skolans betyg. Om man tittar i skollagen, att rektorn har ett väldigt, väldigt tungt ansvar. Rektorn får ju delegera, men det är rektorn som i slutändan får stå till svars för lärarens F. Det här F:et som ingen rektor vill se på sin skola, det sätter press på många lärare. Lärare blir ifrågasatta. Men har du individualiserat din undervisning? Har du skrivit åtgärdsprogram? Följer du åtgärdsprogrammen? Men ditt ämne är ju så roligt. Hur kan du inte få dina elever att lyckas och tycka om ditt ämne? Press på den enskilda läraren. Men jag gör ju mitt bästa. Jag individualiserar. Jag gör specialuppgifter till de som har svårt att hänga med. Sen finns det ju rektorer som till och med går ett steg längre och helt enkelt ändrar betyg som lärare har satt. Jag tror inte att din bedömning är enligt kunskapskraven eller liknande. Jag försöker ju få alla elever att tycka om undervisningen. Elever som mår bra, elever som är trötta, elever som mår dåligt, elever som är glada. Elever som inte vill, elever som vill. Elever som är motiverade, elever som är omotiverade. Elever som har social fobi, elever som har ångest. Elever som har självmordstankar. Lärare möter alla dessa individer. Ibland är han glad. Ibland är hon glad, ibland ledsen, ibland någonstans mitt emellan. Det varierar. Hjärnan är inte färdigutvecklad. Många i grundskolan och på gymnasiet söker sin identitet. Vem är jag? Vad står jag för? Vem vill jag vara? Varför kan jag inte vara mig själv? Det här möter läraren i klassrummet, i korridorerna. Eleven har just haft matematik. 5-10 minuter efter engelska och kanske 10 minuter senare, eller i bästa fall 20 minuter kanske, ännu en lektion, vad vet jag, svenska, tyska, spanska, slöjd, idrott. Eleverna går från lektion till lektion. De förväntas vara motiverade från första stund varje lektion till slutet av lektionerna. Coachen eller utvecklingskonsulten eller utvecklingsledaren
Många namn har de. Biträdande rektor brukar de heta också. Säger, ja men vi måste ju ha en lektionsstruktur. Vi måste få med eleverna. Läraren sätter igång en lektionsstruktur som ska försöka anpassas så att den ska vara så lika som möjligt. Inte att den ska passa den individuella eleven. Läraren försöker ju följa vad kollegiet säger också. Samtidigt så vill rektorn att undervisningen ska individualiseras. Skolverket säger ju samma sak. Skolinspektionen. Två myndigheter. Två stora myndigheter inom skolans värld. Stat. Makt. Ord som tolkas som lagar. Men du måste ju individualisera undervisningen. Vad händer med individualiseringen? Kan vi inte starta passet på olika sätt för olika elever? Kan du inte ge mig de verktyg jag behöver? Kanske flera rum. Kanske till och med andra vuxna som kan hjälpa mig med att få elever att lyckas. Du säger så mycket, rektor. Du vill så mycket. Men rektor, du har också varit lärare. Så kan det vara för många rektorer, skolledare i Sverige. De orkade inte med den här eleven som kom in i klassrummet, skrek, ropade, omotiverad. Och sen får med sig 3-4 andra till. Och så kommer den här utvecklingsledaren in i klassrummet och ser kaos. Oj, det här måste vara en dålig lärare. Läraren börjar med att presentera dagens lektion, målet med lektionen. Vad ska vi lära oss? För det är så fint det låter i de här mallarna som lektionsstruktur kallas. En lektionsstruktur som läraren själv inte har fått utforma på egen hand tillsammans med eleverna. Utan fått i sin hand, fått på mejl. Så här ska vi göra på den här enheten. Top down. I den svenska skolan så får man terminsbetyg i den grundskolan och gymnasiet. Men om vi nu definierar grundskolans betyg i första hand då som terminsbetyg, förutom det betyg som ges i årskurs 9 som kallas för slutbetyg. Det är vad eleven kan i slutet av årskurs 9 som ska väga tyngst. Om nu rektorn, skolcheferna, topp vill att botten, alltså lärarna, ska sätta betyg som är godkända och gärna höga betyg. Läraren som kanske klarar av att få de allra flesta eleverna att lyckas, men sen finns det kanske några få omotiverade och allt ansvar läggs på läraren när betygen har satts. En enorm press på att sätta godkända betyg, gärna höga betyg. Men den här läraren då som inte vill ha problem, kan man då inte förstå att det finns en stor chans att vi har lärare i Sverige som inte orkar att bli ifrågasatt och kanske bara ger glädjebetyg. För om nu rektorn i många fall lägger stor energi på att få elever godkända, så kommer den lärare som har flera elever underkända få stå till svars för detta. Beskriva hur man har arbetat, vad man har gjort. Och går man bakåt, i alla yrken, alla arbeten, så har alla gjort fel. Det finns ingen som gör allting perfekt hela tiden. Och när den dokumentationen kommer fram, kommer man då vilja att det står att jag inte har gjort tillräckligt? Varför gjorde du inte så? Du borde gjort så. Ansvaret blir ju lärarens och i förlängningen rektorns. Att sätta betyg på en elev, man kan diskutera det fram och tillbaka. Ska man sätta betyg eller ska man inte sätta betyg? Nu har vi ett system där vi sätter betyg i den svenska skolan. Elever får betyg för att jämföras med varandra. Kategorisera elever, kategorisera barn.
du kan inte. Den här eleven som fick höra, ja, du kanske inte ska bli en akademiker i framtiden. Och som sen blir akademiker och når väldigt långt i den akademiska världen. Tänk om den eleven hade lyssnat, tagit till sig. Hur kan vi kategorisera elever, barn, hjärnor som inte är färdigutvecklade från A till F eller streck? Och det är det vi gör. Och när vi nu gör det, så gör vi det väldigt olika beroende på vem som är lärare, vem som är rektor, vilken skola och så vidare. Eleven går i årskurs 8. Läraren tittar på kunskapskraven. Det finns inget som står vad eleven ska kunna i årskurs 8. Men det står inte i årskurs 9 heller. Det står värdeord. Men hur ska jag veta hur jag ska sätta ett rättvist betyg när jag inte får veta vilket innehåll som man ska kunna? Isak Skogstad, lärare, skoldebattör. Kunskap, det är det viktigaste. Kunna rabbla allting. Vi vet att vi glömmer. Men han kanske har rätt. Hjärnforskningen visar ju ändå att när vi lär oss nya saker, nya kopplingar, vi glömmer, men kopplingarna finns kvar.